Tjena. Vad gör ni? Jag måste fixa till en bastu här. Nu ska det riggas ljus för kamera här. I bastu med Burman. Ja. Nytt tv-program. Där kan det gå helt till. Bastu med Burman. Ja, det är SVT-reportage på gång. Här har de riggat en lampa. Det är viktigt med ljuset, vet du. Nu har jag börjat isolera lite. Använde munskydd så att man vill inte andas in såna där partiklar. Men det här tror jag är utav den bättre isoleringen så att den inte kliar så himla mycket. Jag har även börjat fått upp lite bastupanel här på taket. Så jag ska väl fortsätta isolera runt här då. Så att värmen hålls i bastun bättre, plus att det blir snabbare att värma upp. Nu har vi isolerat klart här. Så nu ska vi till att fortsätta med bastupanelen. Jag har tjuvstartat lite här. Så nu är det bara att köra på. Jag har fått låna en spikpistol. Så det är perfekt. Slipper man hålla på med hammaren. Det blir nog bra. Det tar sig. Nu kommer jag på att man kanske ska ha glasögon. Jag har hört att man ska ha det när man kör spikpistol för att man träffar någonting hårt bakåt så att spiken skjuter baklänges. Så det kanske jag ska ta på mig. Kommer jag på nu mitt upp allt. Det är mycket att tänka på. Jag har varit brytbuss idag. Vad är det med dig då? Jag fick ont ett ben. Mm. Vad? Hur långt har du hunnit då? Hur långt har du hunnit? Jag hann... Bälte bara. Jag hann 18 kilometer. 1:45. Ja, nästan. Kanske var bra det. Jag ska springa 2,5. Sen fick jag tväront i min vad. Eller ja, någonstans där. Svårt att säga vart. Mm. Så då bröt jag. Trist då. Ja. Hoppas inte det är någon som sitter i länge. Kanske är för mig att bearbeta. Här målas det. Vi målar insidan av fönstret, alltså spröjsen. För det gjorde vi inte sist. Så att, ja. Nu blir väl fönsterna helmålade.
Det blir fint. Vit och fin. Vit och fin. Förut såg man ju... Ja, vi målar ju aldrig insidan som sagt. Alltså mellan glasen när vi målar det här då. Så nu har vi tagit tag i det. Eller Emily gör det. Mm. Vi målar med linoljefärg. Just att det var den färgen vi hade hemma. Och det är ju en bra färg, bra utomhusfärg. Om det kryper in fukt och grejer mellan fönstren. Vilket det inte ska göra. Men det känns bättre att måla med en bra färg. En bra utomhusfärg. Istället för att måla med inomhusfärgen där. Tar lite längre tid bara. Med vad? Linoljefärgen. Och torka? Ja. Oh, men idag är det ju bra väder. Och det hinner nog torka innan du har grundmålat alla. Ja, jo. Så det blir kanon det. Och för övrigt den jag målar tv-bänken med. Linoljefärg. Och här uppe är det mycket grejer. Det verkar som att jag har dragit hit hela garaget bara för att göra en bastu. Men nu har jag börjat med att regla upp ytterväggen här. Panelen är klar i alla fall på insidan. Vart bra tycker jag. Så här ska jag upp lite lister och sen ska vi göra ordning fönstret här också. Sen kommer jag nog sätta bastupanel också här som smyg. Och det här fönstret, jag har fått många tips. Men ska suga lite på den hur jag ska göra, men troligtvis blir det att jag beställer något glas från en glasmästare med mått och bara och montera in i väggen. Det blir fint. Mm. Så kommer ju bastuaggregatet sitta på den här väggen då. Bra, bra. Själv ska jag ut och tassa springa. Jag fick ont i benen här för 3 dagar sedan. Så att jag har inte känt någonting nu då. Jag ska testa springa lite på myr då, som är lite mjukare underlag då. Får se hur det känns. Skata för övrigt i 3 timmar i förmiddags. Vi ses väl på myren och ser hur det går. Sprungit i 50 minuter nu och det känns ganska bra. Känner ingenting när jag springer på mjukt underlag då. Så det är väldigt skönt faktiskt. Så det blir, ja, jag är på väg hem redan så att jag kanske kommer att vara ute en och en kvart eller någonting sånt där då. Sen tänkte jag köra lite paddelmaskin faktiskt. Man får ändå ta det lite lugnt med löpningen, inte springa så hårt och länge några dagar framöver här. För säkerhets skull då. Ja, det är ju söndag så jag tänker göra så att jag avslutar vloggen här. Ja, nästa vecka ska jag till Östersund och köra VO2 Max-test igen och ja, vi ska även ha som en liten... Ja, min upptakt då. Så att det blir spännande och kul att få komma igång med det då. Tack för att ni har kollat. Ha det bra. Hej då!